Kunde du inte bestämma eller? Mitt namn är Isabel Vindahl och jag tänkte sjunga Let It Snow av Frank Sinatra. Ska jag börja? Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful, and since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow, and we finally kiss goodnight. How I hate going out of the storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Du är jättecharmig och jag tänker börja en röstning. Jag måste tyvärr säga nej. Okay. Jag ser inte artisten där än. Får nog gå hem och träna vidare. Okay. Tack ska du ha, Isabel. Tack, hej. Hej då.